himmelrommet, himmelen, som er bare her. Her engler, her dæmoner og alt. Og man proklamerer lovsang og tilbygging ut i hese her verene her. Halleluja. Og til syr ut i, til kraft ut i, til kjøkken og brått, til et våpen vi får, et hava, og skulle bruke. Og dette våpenet ja, jeg må alltid at det blir gjerne. Ta i oppræsteren, kom inn og i mannattene, i syndafantlen. Så må målgiften være til åkta. Så må målgiften være til at vi bodger oss for til sanna kongen og så vidt. Menneskene ennå blir gjort oppræsteren i mål. Ja, og så er det sånn her, djever han okkon ætgångt. Han djever okkon inngångt. Og jeg tar seg sånn om disse ætgångtene, så her, dessa ingångterna vi dyrv. Ja, vi får utköp någonting som han har gjort. Och vad är det han gör? Jo, sätta vad det gör till att det är avlutna som det uttrycker sig i. Upprästeren, han uttrycker sig i avlutna. Nej, det är inte det. Borde jag? Okej, för att det är okej. Ja, teckna. Det är gott att teckna. Teckna du. Skriva du. Och här upprästeren heter Ålutne. Hur ordnar du Ålutne? Samfällanden där så är det Ålutne, ja. Här är en ferie av åkert och att högra bein är inte för tungt. Så fär man upp på 50 med man går i bil åkert och åkert och bara vem av vems. Og hei det ikke være nækka en instanser, et hodtak, som sier at ho-ho, ja, så hei jeg ferie på 120 og 120 for glatt vekk. Det er altså rett eilig en bil. Stora motor og lekkere køyre og alt det der. Nei, her kommer en lov inn som sier dertil og ikke lenger. Så vidt mennesker, vidt stretcher, sånn. Vi prøver, ha? Og bryter du lovene, og vi fengar vi tog, bam! Vi refser. Båt. Så lær seg ærte alle mine i kjøkkenen, vi sluttet i samfunnet, vi har lover, vi lov skal land byggjast. Tvoi! Kan det ikke være så at folk bare kunne kikke seg pent, så pjøves vi ikke lover. Ikke nek bedre, he? Det er veldig ordentlig godt. Og meira et samfunn av menneske, og langre tøye ganger, meira lover koma. Hvor? Som et uttrykk fire, opprester. Vi vilja gjera, vi vilja sprøntje hessa rammenar. Vi vilja vera ærvise enn dette ideale. Dette her som vi fører forderv, snuit upp ett träd och så att det blir refsa. Och lovbrott, det sker från sig. Ja, det sker, det är dig och i tog. Och hur tog sig om att det är? Tog vi flyttat i vårt lockare liv. Att i mån till Guds samfälla, i mån till hans standarder, så som han vill att det här samfället och samfället vi han ska vara, så är vi lovbrott där. Det kom in och i genen i tjockon, där ligger bara inte här, olutna. Okej, mina sidan av er är att här sänder jag mig över, Björn Gjattle. Och han säger, lämna sucha till Asjön. Och han svärar, god svärar att det är ångiga sucha till Asjön. Åh, det är landet också med det här, kvi. Men jag ska göra ett, jag ska köra det in på klöven och genom klätten. Så skal jeg genga framvitt der. Og bare da jeg genga framvitt, så skal jeg halta fire, men du skal suttja bjartje med meg. Og da jeg så har en gang framvitt, heter Moses, sånn, som stendt i kløyven i klettene. Og har en gang framvitt, og har en råpar ut navnsutt. Hva er navn? Egenleidje. Kvaliteter, såleis er jeg, såleis vil jeg vise meg. Har en god miskonsjamor. Nøyjord.
lengmoyer. Hva skulle vi bruke alle disse navnene til? Jo, i mån til denne standarden. I mån til at vi lovbrådere, så han miskunnskjemmer. Ja, og han nøyver og lengmoyer og ryker gaske og sannleika. Fyre djever kvært, miskjellene og lovbrådene og syntene. Du, bænt at nå, så stendur Moses her af fjallinu og Herren sier vi hann, jeg skal gefa dig en lov. Vi fingri gods, vi tar sikkert sér Charleston Heston i sin her filmen, de ti bud tar jo Herren skrivar og hette her steinen, disse bøyene. Hvad fyrsta bå? Ofta han fyrsta bå glant. Det fyrir bænt i anna bå, du skal ikke ha æra godar enn mig. Halta te fyrsta på, og så kom han der kloter vi nutjenta og tutjenta. Du skal ikke, hva var det, du skal ikke gjernast hus, og du skal ikke gjernast gån, og så bøyda deg til hans hunder, i stedet for å si at i beskriften her, eller du skal ikke gjernast. Ja, så er det generelt da. Men, hvor vel det her? Tui man gløymer, omkring hun å stryka fyrsta på, som kvært. Skal du vente om han da? Herren, god tøyn. Amen. Så du kommer starv, og hvis det er først før du kommer inn, og så sier du, god, jeg finner starv her, jeg finner bra, og man, ja, jeg er velkommen. Stjålen, sier det sånn som tenker mot der. Og hva betyr det? Det betyr, hatt det han som leier og fordeler arbeid. Hatt det han som da jeg nå tryn inn i disse rollene som så starsfalt her, så det hæsen som bestemmer. Ja? Og til et hæsen som oppræster vi vil ikke hæva han som boss. Menneskene vil ikke hæva godt. Til det fræste av oss av en tilbøy som sier, ja, men de kunne sjalv være godt. Hæven jo godt sagt, hvordan var det nå? Ja? Og så han det her spekliga Ivan. Og det endar vi kvarion, ålutne. Og ålutne må ha kvært, det har vi akkurat vi inne på, en lov. Og Gud skriver vi sånne fingre av steintalver, øyelig interessant hvor det steintalver. Og så kom han komme vis ned, jeg borde for et tids derfram, det stand der, så pent, vi tar ungdommer ned. Hei, et øyelig interessant prosjekt i skåpen, gradversjonen her, bare fordi at han kjører det ut i stein, bøkstavlige. Her man kommer, og så kunne God komme og sagt, hette er ikke han. Og hette er vært det. Hette standarden, kjerk fyr i halvtet her. Og så standet vi der. Må sitere Paulus da han sier, arme mennesker mot. Altså, her som standarden her, det klarer jeg alt. Hvor? Rent genetisk, rent uibåre og hjertene, klarer jeg ikke at iverhalde loven. Du, hun til en veikleitje, til en mismatch, til en leker midlentering og praksis. Og i midlen standard gods, og heter holdbårene, selter, under syndene, hva det kallet fyrst. Hun veik og ikke noen holdt enn den loven, nå sitter jeg i Rombra i 8. Og så kom til han sagt, hata vet jeg, det tykkere problem. Og bråta til lovene, ja, men så køyrelen av loft. Og mer enn til, jeg skal si i 8 året, til helvete av loft. Eller hvert enn sånn der. Ja? Refsink. Straffer, og så kommer ötten din, jeg må heldig røyna, jeg må heldig teka meg sjama. Ja, og man fengar seg konstant, og så enda, hva er hos frekar han her? Hos går han her? Han innbytjer en avværingarlampa, en reia som blinkar, som sier, Det er irriterande ljóa, det er det samviskan sjåk. Ja? Konstant ringa samvisk. Blinkar, så blinkar alt. Her vi nu, og her vi nu gjørsta alt. Kunt i haft gjørsta bedst.
Og så leis nær køyrer løyve. Kjenner vi det? Ja, men. Og hva gjør vi? Vi bedøver den, som oftast. I ødel og møljon. Man kan bli beruset over det. I ødel og møljon. Ørene brenner vi. Det hasj, det møljon. Man kan beruset seg i kvæta som skal være. Arbeid, og så var det, ja, men, arbeidsskrev, det godt, ja. Ha? Kvæt henter vi i sin her avverger lampen i en joi, så fortsetter man bare. Og det et mismatch. Ok, hva gjør Gud? Han genial. Han genial. Takk og lov. Vi har vært inne på en mynd. Og dette legg mest til hva det sier, det en mynd, en skutje, av maten som han gjør dette geniale oppe. Å få mismatchet i midten hans lov, hans standard og ok. Hvis vi sier at jeg er, her stender pikkelig lige. Lengt her nere, tog vi tekne oss lengt nere, ja. Og her oppe, her har vi ofte en liten tekne her, sånn tver steintalver, ja. Og her stender først, i Herren god, og så kommer tutsjesårene nere etter. Ja? Her stande jeg, og hvis vi kører armene oppe etter. Jeg stande her. Hvordan kan dette kjempe mismatch i midten med og loven her oppe? Uffetlast. Jo, altså, jeg måtte ikke bare det at det kommer en refsing så kort. Loven sier, refsreglene blir stande nok så sykt. Senast, ja? Ja, og han lette ikke henne cirka ved å refse han. Stender, da han uttrykker, da han uttrykker sitt navn. Og det passer. Det så det sånn at vi vet at det kommer fram. Men hva gjør han? Og det imenska mynt. Jo, han rakter ut sin arm. Og skulle vi gjøre det på en sånn måte, vi får først at begynne. Og han kom til avsagt, hadde tykkere problem. Men hva gjør han ikke? Tror han vil vera tjá fólki sinn. Hann vil dvelja sem hann vil hava samband við mig. Hann kom til að sagt, hann er trutt problem gaf. Tú hevur kvæja út. Nei, hann vil hava samband við mig. Og hvat hendir? Jo, hesa lovnar ta fer ujan kassa. Hendan kassa, hesa kassa, heitar ein ørsk. Hann ta nærstin hevur eitt lok. Hann ta lokki her. Det blir kallet for miskunnarsete. Onker kallet det for nøye stålderen, men det er godt å gjøre måneder med miskunn og nøye. Mercy og grace, det er kvart ting. Miskunnen helder alter hese her refsingene som annars kunne komme på seg ord. Hent han domen som annars truster ut, brydde du loven av så eida at vi fører refsing. Men miskunnarsete, boom! Låt ikke være fyr. Amen. Og her sier han ikke kroper på. Og han sier, jeg vil slippe dvalje her i midtelen. Midtelen kroperen her, og man og muskene kjærtene, men bare ikke under, så benker loven på under. Ja, til dere kjærtene her, bare ikke under muskene kjærtene, som sier, ja, men det er bråd, men det er lov. Og hva sier han? Jeg muskene kjærtene. Og nøyer. Og lengmåir, og rykur i gusk og sannleika. Og fyrirgjöfum miskjur, fyrirgjöfum, ja, men her boblar upp av öllum möljum, tjeljum, bursur ur mér. Hvoi, rett genetist. Men han sier, ja, men, tål. Ja, jeg har en plan. Jeg har en plan om at hæsinn hætt her nere, han skal nå upp på andan standard. Ja, er det godt. Amen. Hver vær hadde her muskene skjøttet? Jo, det var sjålvand i isen her. Og vi teknet opp. Vi teknet det nok størst, ja. Her stendte jeg, og her en inngang. Hette her tabernakle. Amen. Hette tabernakle. Og vi da vært inne på tabernakle. Og sier en av her, og åkte i midten, og vi færre at det skal. Jeg tror det er denne gode.
Man var det diska då, men ska man diska det så enkelt att nu får jag det tillbeta över nacklen? Nej, tog till en skutsch, till en mynt, till en avmynt, kvar en skutsch som är här. Ja, bara här, ja. Till skutsch av allmån här, skutschen av en av lussen. Halt er en lussen, nej, hade bara skutschen av honom. Men hade tjever en mynt, hade tjever en av, lukas som ett, ja, ja, men, sujan är inte kan skutscha, bant in ui kvar, andaverden. Det är andalet vi snackar om. Och kvart betyder andalet att det är så här fluffy näka. Det är så här som vi hör det till. Det till en nekv mig än detta tymliga. Det är här faktiskt är bara röjk. Hvis jag tog en partikel veckan, eller Higgspartiklen, inte i AIKS, men IGGS. Hvis jag tar så han veck, det är en partikel där han funnit idag, det är det som kräver formen hon, eller att göra partiklen om form. Tänk man tar väg, skramlar allt så här, man ser akkurat som röjker, jag får allt. Och det är vi partiklar och antipartiklar, just då, onker är ju klara att separera det sånt där, och korten den är Higgspartiklen i mitten. Så det är såhär, nu häva i sitt ingen form, så bara lycka teker hälsa nötterna, att det sprider på sig och puff, så kommer matter och antimatter samman, och blir till noll. Allt är bara rök. Allt otroligt flott. Så det är god kärsta. God kärsta. Man kallar det för the God particle. Googla det dit. The God particle. Så går till läsa syndrom. Men betyder det så att det blir att så vi är bara ontje? Det betyder det inte. Det betyder bara att hesar hendan dimensionen som vi upplever nu. Som fattlen människor blivit avmarskade till långt och hatt och brett. Ja. Alla hina dimensionerna, hina tjej plus 2 i 8. Det här är det här stadverk och det här god är. God är ant. Och här är en hel, och ja men, jag upplever det här. Jo, du upplever det. Det är det som händer här reja lampan och vidare här. Hon är antalig. Det är hon som larmar in i och till anti och som skrutschar efter jag vill. Amen. Jag vill ha vara samfällda. Jag vill ha vara fäter och Jesu dörten i här. Men kan jag stanna här nere och nå att han var här? Ja, det går ut här då. Han ger en med. Ska du säga med en av hans rätt? En med en tillgångt som du kan gänka. Har vi genka och i antan. Vad är det här i antan? Jo, det tar vi vi ju känner att sådans är det. Och vi färre och i den här antliga kapaciteten till oss. Och få färre och i hansara antan. Han kallas heila i antan. Och så börjar vi att genka på hansara mata. Sådär som han lägger upp. Amen. Så när jag stackars picklet i er som stannar i 8-4. Kvär är stannar i enda 8-4. Hvor var tjent? Ester. Vi skriver bare Ester her. Hvor tog at menneskene ble tvart ut ur gærnen Estanfis. Og tog var i inn tannveien samme retning som jeg ble tvart ut. Ute Ester. Adkedem. Jeg lyser for småsbog. Ute Ester stendet at her han feste gærnen ute estre ständer. Det ständer och jag snälta föreskåna estre. Prova hygg. Ad kedem, det betyder faktiskt ur avonläggan. Kedem, det är en avonläggan. Vi har så lärt om avonläggan här, cirka 4. Olam, kedem. Och det betyder, alltså av hebraiskan är det ett år för att vara estret. Men det är faktiskt, Edens havet var alltså antlig, ett antalet ting. Och Adam och Eva tar dig tjink och tjama, vi god. Ja, det var nek mer antal där vi det har oavgjörat. Nek mer hennar sagt, ta välja världen och inte hända till avmarskare som vi där och vi sår någon ting. Men jag är färdig här, det blir just inviklat ganska. Vi skiljer ett kjartelt. Framtats. Egen det blir lätt en uppständig då. Ta det kjent då. Ja, det var gott, nej. Då är det en ryggvar vår och en blivit lätt en natt. Ja?
Nemlig at han andlige verden lukker. Og han vil åpne eie hjertet åpner. Hjertet, hva er det til? Til anden. Til at skje vånene som vi dere kattler til at oppnå samfunnet her. Hentan vånene om hva er dårlig gods. Det är alltså striknar med tecken på sjur här att det dolt guds. Ja. Kunde vi komma här till vi ör någon för samfunda vi är så doltna. Ja. Men till en vån. Vad betyder vån? I hoppna. I vi hoppa att den här vet det inte. Nej, i har det inte än, men i vånen är det frälst. Är det långt här? Och i hesen här tillkomsten och i hesen här som venon, det ska jag teckna vid, han är kommer den. Men efter hesson venon så har vi en av vån om dårt gods. Halleluja! Tack och lov! Halleluja! Ja men här är manglar en ekvoj. Det manglar en öjder ekvoj. Vad ska hända? Han gör en vän. Hatta här var inne i tog allar härliga hästa. Som var inne i är någon Haldjedom. Hette her Kjolt Tabernakle, som vi kjenner. Han har linjen her, om man så kan kjenne mittast der. Hette var Tabernakle. Hette var folkare. Hette var det heilige. Inni ut i heilige var det aller heiligeste. Herinn. Her var loven pakka nir under miskunna. Miskunna skjelt. Og her dvalde god, vi synes nærmere. Interessant, ha? Ja. Lykke til at det her tjokk fullt av detaljen. Og han, det går. Ja, men kvøy så nekva detaljer, tog han ville vise, og han sier det ikke bare ene fyr, ikke tver fyr, ikke tror jeg var, men fyra fyr, så sier han i Moses, kjerk fyr, legg der ene vi, at gjerra hese myndene så perfekta, akkurat etter så lær som jeg vurste det av jantelen. Hvor? Til det var en elmynd av noen himmelsk. Amen. Og hver verd det himmelsk, det var ikke lengt her oppe, til tanveren og den om, dette jøreska, dette her, jeg så trodde det man kjønner, som vi opplever. Her hele mynden her. Og hun fungerer. Jeg synes stigen så vidt vi kunne komme inn, jeg kunne ikke kjønne det her vente om kan snedde jeg ved å gått hette norr etter, jeg kunne gått norr opp handa. Nei, han vil ikke eisen fortelle meg at jeg oppe etter. Oppe etter, ja. Jeg stand her nirre, god er her oppe, og i tyggen, og i rattleika, og jeg skal nå her opp. Og hette systemet, så sier han, ja, men kan jeg ikke, det er ikke lengt. Lengt av her, kan jeg ikke bare, rup, og bum, så er jeg her. Next show där, något nämmer. Ja? Vanliga människaslighet släppa sig av något som ont han, inte sånt här. Med en annan säger han här, att det här förrindet som är, att det är så lönkläge. Att det här är åperrum, att man vet att det här förrindarna. Här är dagslöse och allt det här. Att det är cirka 2 meter av trusjakt. Det är cirka så högt som är det. Hva betyr det? Hva det han rønner å signalere? Han kom til å ha sagt i seg i høm, sant? Ja? Så kjenner han noe så! Gikk! Nei, da jeg sier 2 meter alt russ, så sier han Angel Erkong han da vi. Angel Erkong han, Angel her. Her! Her er Erkong. Hattar horen. Estafir. Og han som fer opp ærar veier, han tjóur og rånsmjór. Nú citerer ég Jesus. Ber það til að færa upp ærar veier í hér. Det nekk som pröva að få fætur í þessum hér og það ég upplifa nokkur ting. Hvoi, tói syndafallunum, tói hætta, eist uppræsaren henda, svo hendi en stultur æsni. Og það var með til annað þegar, ja, að pætti að lortinu blei stolt. Jag har fått ju namn. Jag har satan. Jag har tjänat honom.
han stjålt sig av synden. Och han säger, ja men är det där? Är det här att du lät efter? Jag ser det enda bättre utgåva än om han är här. Så ser han den här världen. Och det pirrar. Det avvarskar antagare. Och så fyr man ut och hittar och hittar. Du hade fönes, det fönes rätt. Ja? Stålgas fönes rätt, ja. Och så var det sån här, fyr man alla möjliga ära vägar. Och han kallar det här för tjauar. Gå ut till tjauagas. Det är helare och stjälare för bägge lilan. Ja? Vi tjejpa stålgas. Ja? Och vi är helare. Jag vet inte vad det heter då. Och för du känner att det är en kocklar. Och shit, det är ett och ett. Men, alltså, jag kände sig till han, men så är det. Alltså, det har gått. Ja, väl gott, ja. Väl gott, har det gått. Okej, nu går vi alltid till det här. Hette här, hette tempel? Nej, åh, jag skulle inte köra templet, men faktiskt är det ett tempel, jag just. Och kvällde månader med den tabernakle och templet, den ska komma in på han. Mikdagen. Och mikdagen tar vi inte här. Mikdagen, ja. Vi får ha två pojpel till mig. Mikdagen. Klockan halv åtta. Jag ska göra ett besked för er. Och välkommen och tack omkring vi. Tack ganska för att synder inne på månen mellan tabernakel och tempel. Tabernakel. Vad betyder det här? Året tabernakel. Ta mørkir at teka bústa at byggva tjá at dvalja tjá det er som året tabernakel betyr og vi så dårlig hans året blev hold og tabernaklaje akkara mittlen og vi så dårlig hans dårlig som en born son er det fra bærsyn som ikke han den Johannes etta fantastisk och jag var gasen allt bara min son och år läs Johannes 1 och tyckta och dvöl tabernakla ut och ha okej är sån här och kvärt är det här jo det är sån armer gods här det här är principen och allt är sån här utdrag i armer gods som säger kom jag vill ha vara samfälla vet du jag vill dvölja tjant Och vi kunde gått, det var släckte vi in på släckte att skriftstäden kommer gångt, asså. Skulle vi tycka Ära Mosebok Ära Mosebok 26, nej 25 Under Mosebok 25-28 Här slår vi det upp Under Mosebok 25, kapitel 8. Tær skulle gera mer haldjedom, så jeg skal byggva tabernakel, dvalja, oppihalda med mittlun, tarra. Det stemmer stendur i Ermas på 25. 45, största det samma vi kunde ha. Jag ska bygga en medel på att vissa och vara god här att det är sanna att det är god och så vidare. Och det här, den där mynden som betyder att nu kommer god, god som är här uppe, vi sjunger standarden här uppe och säger, jag vill dvölja, jag vill bygga som människa, jag vill vara här. Han kom till oss och sa, mina lovar är mina lovar, tycker jag problem, men det här gör han inte. Han kommer och han gör helt inte ett annat, han vill inte helt i vrid med den säger, ska vi bara avtäcka lovarna, ska vi bara droppa det här. Det är en som halter till att loven är avtäckning, för han hade gamla testamentet, han hade bara gamla testamentet i jötadomer, och det är väl inte vi och en nytestamentlig kristna gör så. Hick bara hur Jesus skällde där ute till bröna halta lovarna och så är det ja. Vi ordnar loven den där för hörslen där. Du tar sig Jesus till bröna halta lovarna. Det var slett inte det som Jesus säger.
Jesus sier, jeg er ikke kommet til å avtake lånene, jeg er kommet til å oppfylle. Hva betyr det her? Jeg er kommet til å gjøre deg et system, en ved. Så det er at det som loven kravde skal fullføres i åkken, som ikke genga etter holden, men etter andan. Amen. Nå siterer jeg vel, Rombrev 8, 4. Det kan du godt notere ned i. Byrjan av Rombrev 8, nå er han ikke fordøming. Damer kommer jo da. Ut hei, som oi, Kristus, det en mynd av Kristus selv. Det var nakle sambart Hebreabrev 9, fra ørende 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, leser til ham. Og hvis du er engst, eller eier kjør, fa så ta King James version. Til nekka vi togjer, man hører, Bergedal og Victor Brøtt, nekka vi togjer ut her, som vær og man blanda tingene sammen. Og med den her, det tjalpå, som så langt som det stender, men det skal være vær og så gjør. Toi Kristus, dette her er skudgen av Kristus og sjølvan, som kommer, som ber seg sjølvan, som et livande offer. Ha? Amen. Under 14, i brevet han 8. Nei, nå ikke. Han fer inn i hendene halvdjødommen. Og etter alt andalige mynter som vi skulle bruke, og i okkara andre, og hjerte okkara. Etter knyter seg til, vi har det ut i himmelska, vi har avmyndene og i okkara andalige kapasiteter beint her. Amen. Hjerte okkara verda kattla fire, det altså ikke pumpa. Ja, men det en andlig kapasitet som han sa. Okej. Det jeg har snakket å si, at det problem. Så utgangten. Vånen om hessa dårdena, vi stand her ute og vil våna. Kristus vånakere. Han hessen himmelstien, og skulle for å tekne stien opp. Det börjar och nu är det egentligen det viktigaste trynet i egen stiga, han är sånt tjejligt, det nyaste trynet i brott. Och så ofta det färgigt att man får upp och förnyer så, man är lova brott, alltså sånt tror jag som stiga, det är som mina stiga, men om det brottet är nyaste trynet. Nyaste trynet är viktigast. Kvöj, du visst du inte teker till han, tänk ni här, det kåpar allt här. Det är hotten av kopparaltaren. Vi bor inne på det här en dag. Så jag får inte ändra det här på näck. Det som ganska lurskt att de kunde färre och hitta sig inte efter nummer. Det måste vara nummer ett i tabernattelröjen. Jag bor inne på det här kopparaltaren. Kvät var egen lägen i kopparaltaren. Lamsins blå. Lamsins blå. Lampen blev lagt av här. Och det blev smurs blå av hotnene, og det ble også blå nyr i lamsens blå. Viktigaste trine som hva betyr det her? Og jo, offre! God stendig her oppe sier, de kunne ikke oppfylle mine lov, men han fer selv hånden, kan man si. Og da han rette seg nyr, sier, jeg offre meg selv. God sjálfur, ja, men hvordan kan God sjálfur offra sig sjálfur? God som andir, han alla stedning, han allt, han utanfyrir lokalitet, han utanfyrir tog. Ja, det her forresten fysiske eiginleikar, beg tog og lokaliteter til nekka fysisk ting. Interessant, fysikarne til Kylian, vet du, Kylian. Jesus God sjálfur og revelation mode og i openberingar formen og han kallar til han fyrir nu tætti eg ein par av mig sjálfum og eg kallar til han fyrir sonur mín men i prinsippen det God sjálfur sonur God sjálfur God kom han og i holdte vil det kallar fyrir
God, Halleluja. God kommer i holdt. Det ikke God, han, onkel kattet det for han ofødte, men han leter seg føa, så God sjalvor og i føddom formen. Det Jesus. Halleluja. Det henne har sagt, sonen Jesus. Du fejren Jesus. Han her stadig væk. Hvad siger du? Og lad dig hænge, når du er der. Fejren af Jesus. Men han kommer og føjer sig ind i hans verden. Ind i dette her slag af tilværelse, som vi er. Som kvært lampe, som blev offra. Fyrir að gera okkur eina inngångt og þetta lampsins blá eftgångtin hælt, hælt inn og það allar hælægasta lampsins blá. Og þetta svo gott. Tví til maten som Gud valgte at gjøre henne vegen helt inn her. Tui hava bit vogn under Guds. Og tui kunne vi rausokken av vogn om ekon under Guds. Vi rausokken i Kristus. Ikke tui at ja, men jeg stand i her stadvek, her ute jeg stand vire, som har stakkas, hva skal jeg? Han sier, kom inn. Kom inn ui henne halvdjødomen. Og gakk hennan vegin som sjálfur. Hva sier Jesus? Vefsen, samlægsen og løyf. Og du lukkar få nokkur, her kom eldre nýr av. Hvor stekna man eld? Her fatt eldre av henne nýr av henne her offri her. Han er anden, han kommer nýr yfir þér. Og hva sunt jeg meir? Vi sunt jeg vatn og ilat. Gott, ha? Det ligger nekk og jeg som vattnet i løtten her. Skal du tegna det helt kjørt? Her er det bønner alt her. Bare vi har reisende noen hånd med. Dette var ikke det største. Hold av meter brett. Hold av meter lengt. 1 meter høyt, cirka. Ikke. Her er cirka 50 meter, 25 meter. Så dette her er ikke kjørt. Dette her er en tjej armover ljøsa stedje. Det är ljus, men det ska vara det. Här har vi ett bord, skop och asjonarbrej, synesbrej. Vi ska säga att här är ljus, fem, tjej, här är röjtjelse, och här har vi ett brej, här är inte röjtjelse, ja. Här är vatten. Vad ska allt detta reja som jag tänker här? Att det blir ångkanform. At det var alt sånn fluffy ting, sånne rennande, etla svæmande, etla, ha? Etla flammande. Det var alt sånn. Og det det som løyve ut av berakten. Det ikke kåpar alt der, etla vatn uilæt, etla gudle alt der, etla gudle, etla sjolver ljósastætjen, men han hegat enda mål at halda oppe ljósunum. Ja, men. Ja, han tar bara sändje här, hej till enda om att innehalta vattnet. Amen. Tack och lov, vi kanske har fäta pittelsen till allt. Då vi säger, ja men kvar er hela i handen, ja men ta vinta vi kjort. Det är, nej, men det är det som kjort liv. Och i ödlan hessen här, här har vi a blood trail. Och så ska jag teckna det ordentligt. Simpelt än, här är en en bane, halt her inn, og så han færre ut på tvers her, eisene. Hette her er, så det krossen her. Frelsa i Kristi krosse. Kvøy, tog han djever okkon eftgang inn til disse dørdene aller innast. Takk og lov! Halleluja! Mynten så perfekt. Men minst til, hvordan blir man frelster? Hvordan teker man det første stiget? Vi krossens
Hold. Amen. Amen. Bæra vi kross, hvis vi byrja a finna på at hoppa upp om krossens fold. Og det ligger nek ut hui hútærsina, det kanskje svo gammal hútæk. Men det ligger rævla nek ut, at vi fædla nýr og knø vi krossens fold. Nú rælja tutningar mykje, hvoi? Tui, ta sía vi uppræstrin i okkon. Tu skal ikkje rå. Tu skal ikkje vera tann. Og hver verda som er uppræstrin? Hukma, stoltleisen. Jeg skal gjera mun vilja. Jeg skal gjera som evig. Ego, ja? Ta vi vantja okkon nye fyrir kongen. Ta sía vi, evig gjer meg. Jeg omvendte meg fra munnen egna vilja, fra munnen egna vei. Det det som hender her. Ja, men hvordan hender det? Nøye. Og hva nøye? Dette blået her gjever okken en ivernaturlige kraft til å bort sjokk. Til at opprøsteren og opprøsteren medveren og okken skal bort sjokk. Du visste ikke vel vegna lamsens blå, så bær det slett ikke til. Så kunne lovene være så strengere som det vera vilja, og refsingen enda verre, hvis vi ikke får fætre i lamsens blå. Og til det som ligger i hans offrene, at han tjever okken i hans offrene, kraft til at bodja okken. Kraft til at sija, nu fra sige mer opprasten, evig livet, fyrir gud. Jeg vil leva fyrir hans herra standard. Men betyr det så til at plutselig nu jeg et nytt menneske. Jeg får et nytt menneske ui meg. Ja, du et nytt menneske. Du Kristus føddest inn i ui der. Alt dette løyvi her, hans herra løyv, føddest inn i ui der. Nu bor Jesus inn i ui i synan anda. Og i tøyden andre. Og det akkurat som en, hva skal man sige? Du kan velge at hva GPS fra, eller du kan velge dette vi er. Ja? Og hvis vi sier det, for jeg bruker moderne uttrykk, at det som andre nå i åpnen, blir hendene her, ofte er den kvinna som sier, nei, så har jeg. Om togene og mira, har jeg andre. Byrjar að virku í okkur. Amen. Ha? Ja. Viss við ekki sletja. Sletja ekki andan. Nei, sletja ekki GPS-ar. Sletja ekki andan, sér hann. Amen. Og það betyðir það mitt anna, það er mann hefur enn að rikva að mann sitja frá í bílunum, og svo stendur hann hér. Hvað segir hann? Hvað var það sem segir hann högrið að minnstra? Ja, men það fekk ég ekki við. Ja, men kann man spola aftur, nei. Vuff, så går det forbi. Hvor er det? Det var støyer. Det var noen som larmet i det. Lursta. Lursta etter hver anden sier. Han som øyre hever, han høyre etter anden sier. Ja, men taler han? Ja, han taler alle tøyene. Han taler her, han taler her. Han taler ikke om andre åker, han taler ikke om samfunnske åker, han taler på imenske mater. Og han taler enda ikke om noen ting, ikke om noen løsens år. År som lukker som, det det som han henter ikke betyr. Det det som løsens år betyr, ja. Skriva år og løsens år, spørsmålet. Du gjør sånn det. Men det er også godt, ja. Plutselig så sier vi til Herre, tala til meg, kjemmer et hetjen. Og så kjemmer han noen løsens år. Ja, kynnen som blev vått, bæran i ondt, kjallt om allt hit vær, med torsk. Kanskje tala ena fra det, kjallt om løsens år, og kynnen i torsk, og allt hit blant hot, ondtverk. Det maten som han kommunikerar fra dimensjonen hon her ute, inn i hese dimensjonen. Så kan han gått, kvøy, det han bestemmer. Han gjør ting, han opphjelder enda at han verer det i året matasjons. Som bæra lukka pilkar hyggs. Det allt samma. Så han uppehällde ödlösen i handen. Han hällde allt här uppe på plås. The God particle. Så länge det här är där. Kvöj?
fer hesen her partiklar við tíðin på sjúr. Ja. Skal rutla heim alla saman som som peppe, eller kosta sent som lörd, ja? Och han gör en fuff blir rök. Ja men kvar är det vid? Vid är det här än. Sal och ant i åkara hette ju tjuvi och god vid er här. Vi försvinner inte. Vi färra bara bort ur akkurat det här som formen hon är. Och så ständer det att han ger nudjan hemma och nudjan gör. Så går han nödvändigt och ui efter en nudjan form. Och så ständer det alltid här. Men då har vi durdar dika. Då det är det ju, vad säger man fem. Ikke kvar man förlängt här. Veveren! Veveren är öppen! Han är öppen in i halvdjedomen. Men gack vägen! Det blir inte tid att säga, ja men jag vill gärna häva det här. Och droppa punkt 1, punkt 2, punkt 3 skulle teckna tåla. 1, 2 är äldrena och 3. Blå, eld och vatten i förgärna. Men så lepa det om. Och säga, ja men alltså att det här är så... Eller, och den är tom chattar. Man må häva... Första och nästa och trea trin av stegarna. Annars skramlar mälen samma. Bryts och sånt. Ett, två, tre. Det är tjej möblemang. Fyra, fem. Ett, två, tre. Fyra, fem. Sex, tjej. Nej, tjej möblemang, men okej. Okay. Det fanns ett. Det där hade varit så fluffy nog. Ett, två, tre, fyra, fem. Sex, tjej. Mm. Vi tar fast 2 minuter vart alla innas. Örsken och lodge. Nej, stolts. Men det är tjejtrin in. Fantastiska flott. Oj, är det gott, ha? Amen. Han kallar också för prästar. Han säger, vit är en, inte bara prästar, men en kongalig prästar. Det är en öliga hörting. Det vill jag få er som bär våra kongar och präster. Antingen våra kongar eller våra präster. Men vilket kärlek, han var bär kong och präst. Ja? Och vi skjuter sådana ting. Och det kallar han också till att vara kongapräster. Och präster tänas han till tar som hade ätgångt in och det här. Här ute, här hade alla ätgångt. Inte trampa, tosta trampa i allgång, men det kom in med sin offren, konstant här. Och i dagslös, prästren själv, prästatänelsen, det är en nyttelska. Det är skutsen till, det är allgång till, halvdjedom själv. Kvart ljus väl in i här, bära ljus från åren, bära ljus från ljusstäckan, det är bära tjena. Det är inte dagslös i här. Nu är vi den nya salarösen. Ha? Men hövdspresteren hejer ärkomt. Eina för mare, ein där om åre, Yom Kippur, de stora båtarden, hejer ärkomt. Under förhäng, ett tjukt förhäng, som här kvile, om du tänker något sådär, och den ärkomt utan. Och så lär sig när kom till han färre in, tar bont och band, tar kött, tar ständigt på öppna. Men tar bont och band om öklarna, tog kväll nu visst att den här dörren kom att drepa, kom till att drepa. Att han inte hej just blå offre, arrastan hot. Ja, men så dör man. Och så skulle det kunna hala han ut att, tar ständigt på öppna med ett annat ständigt på öppna. Och till det här så landet där hörde ding, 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 ding. Det är klockor. Och klattna på allt en sån. Så tar han gör det hemmaste här och det stora bådarbenen så tar jag med där ringte så var gott. Ja, och så gör han tvärfärnar offer ett land, rensan. Ena för fyrt kjolvan, så att han stöjer. Och så ena för fyrt. Ja, men är det så viktigt att han lauen här, hon är rävliga sträng. Räfsingen är gysliga sträng. Och i sin kjolvan. Hvis det ikke var for miskunn av skjøtet, hvis det ikke var for disse forhengene og hendene vegen som Gud gjør for dem, hendene stian, hendene himmelstian, så var det galt. Så var det utviklet. Det er miskunn herrens at det ikke er utviklet. Hun, miskunnen,
er nødt av hver måte. Hvis det er sorgelig for oss. Miskunn. Ja, men nei. Bruk ordet miskunn. Si miskunn, tøy, mercy, er ikke det samme som grace. Grace er noe annet. Grace er vevel. Som, da vi kom under blåvet, tar vi det bøtje okken, ei mye okken kvitt i oppreisen, etter det over det oppreisen nå, nå skal det kjøve seg til. Så få, han kjøver ta man ei mye og nøy. Og hva er det nøy? En goddommelig kraft, en goddommelig avvurskan som vi får til å tenke hendene veien. Det blir gjort i hele andan om virja til at som loven kravde skal fullføres i okken som ikke genka etter holden om, etter holden, etter genetiske som vi tror følte vi, men etter hisne andan, hisne nye andan. Takk og lov, takk for det skristene, de kan godkla deg selv, etter det fer inn og. Vi tar bare, vi frumma og utgangt. Skal du lykke enda vi hans i ettertiden her. Da Jesus dør, og satt av tøyma, skrattnar for en gjen. Kom igjen, etter myene. Vi skrykker herfra og her til, skrykker mitt og her, skrattnar for en gjen. Satt av tøyma. Og så honker han her, oi, det ble myrt. Og han honker her, hettar offre, hettar offerlampe, honker her. Og trutja tøymar. Og jeg som nysker nå. Og som kunne ta seg langt med det her. Men om nødgjenta tøymar. Råpar Jesus. Det er fullførst. Det er fullgjørst. Jeg har fullførst skyldoffre. Syndoffre. Nå ser han det siterer i Isaiah 3, altså ikke han. Skilt offre som var avmynda i tabernaklen og i templen. Og så fremme det var dørene. Og ta i det stendet at han røpte til fulltjørt. Ta skrattene i forrenge. Hva er det ta? Ta stendet da fra jerva og lykka ned i kjøkken. Halleluja! Halleluja! Satan du med. Nå kjente jeg tøyma, til hatt av forrengi her som skrattna på andan mat. Krossen Kristus her, alt det konseptet djever okkon ekon til dårgods. Ja, men kunne vi ikke høre av ekon her? Kunne vi ikke høre oppfylle hans av lovene som ligger her? Det var enda mat. Vi skulle oppfylle av lovene. Men da kunne vi bjæra. Bjæra, kan jeg ikke si det? Jo. Ikke til at jeg er et værre ting, men enans kunne vi gjøre det der. Da vi genga vegen. Amen. Da er han som hever bana, hetta nutja og livande vi. Alt dette regn i luiva. Han kjørte i okken. Han kjørte i okken en nutja og livande vi. Inn. Eller vi kunne sagt opp. Inn i hans dom. Nå må alle her. Nå har vi holdt til at nå har vi funnet frelsene i grossens mål. Så danser de rundt om her, eller livet rundt om her, alt sitt liv. Så jeg har ikke åpenbæringen, eller troende, eller til å fære vi her. Er det frelst? Ja. Punkt 1, frelst. Bør det til, er det mogen av frelst? Kan man stipe enn det frelst? Nei, vei, tror jeg. Må jeg ikke si det? Han kan tøy eisene fullkomlig av frelsa deg som koma til god vi honom. Hvor? Tøy han lever alltid at bya fyrir deg. Han byr fyrir okkur når vi skulle halda og blu vi gakka der og så åpenbæra han okkur nasta stige og han sier takk imot i sin her, takk vi heila i andan han, så andar han okkur. Vad? Jee! Blå pinsar plötsligt, ja? Ja, men han vill inte. Det är så flåsigt. Okej. Så hänger vi där. Efter frälst det, ja. Ja? Se på det. Ja, det är gott.
Ja, det är virkelig godt. Han vil ha blå, han vil ha eld, han vil ha vatten som grunder det i akkurat løven. Dåperen i Jesu navn. Halleluja! Føy! Tøy til ærkonden, vujer inn. Hva er dåperen? Han en begravelse. Du dorsk i Kristus. Hensen her som kommer inn, nu det slett ikke han som lever. Nei, Kristus lever og i mer. Og løven som nu lever, lever jeg ikke. Og jeg holder noen. Men vi är här nödja ans löven som är i. Men det betyder att dessa personer är här inne, men som är nödja personer. Och det här är något som, det händer något antalet där man blev löpt i Jesu. Man blev löster från verande, man blev löster från sig själv, från sin fortsättskap. Ja. Rent genetiskt händer något. Han får in och blir en bättre människa. Du blir ett annat människa. Men kan man så kan man gå för ut efter? Kan man gå för över? Det är inte folk som är död. Ja? Att den färta det inte kvar där som hände eller kvar på en tjuv är. Jag vet inte. Kan du gå för helt ut efter i att vi är framfattig? Åh, öjligt. Och till en som är här. Kan man komma in efter? Ja! Det kan man gå. Jag ska inte säga det, visst du blir helt här inne och säger att det är inte för ju att det som har smakat så himmel så gala och så fettla fra taimon är det omöjligt att kvärt ändå nudjas till omvändning. Det är helt koncept, det är helt omvändningar koncept. Det är inte tog det inte släppa in, men det klarar sig att omvända sig att tog det vita allt för nek. Det har vräkat, det har upplevt alla stingen här och för ut att se. Det var det princip som det är som Lucifer gjort. Han var en sån covering cherubim här inne och han räkade det. Så han kan inte vända om. Han må pushkas på plås. Han ska bäckas på plås. Han ligger niast i eldsjön. Sejuren i Jesu namn. Halleluja! Tack och lov! Ärtgången är öppen. In. Det här hjärta och jag vill också att jag har till hötte och att det här är högre armar, eller vänstra armar. Vad är det som har där? Hjärta. Hjärta slåttar den. Bönar allt där. Det är röjtjelse, det ständer i uppenbarelsen 5. Ja, bönar. Röjtjelse är bönar i en heila. Vi vill kalla det för heila. Då kom in här och be. Tack och lov. Ja. Vattnet, det är inte sant, vända och ökje här. Det här är krossens våld, det här är fötterna. Vi känner att det skulle heta våld. Amen. Halleluja! Ska du säga att det här vi får hålla fram mycket där igen? Ja. Så får vi att veta om att det är en rygg. Det är inte en gång kommer att förklara det innan det är rysningen. Men det är fantastiskt. Amen. Det är fantastiskt och otroliga blott. Mynt. Lägg märke till mynt. För att veta tillbe det här, allt det här, det går bara allt det här. Varsågod att ta i armen och bli rest i ögonmärkena. Kåpar armen. Sånt, domren. Varsågod att det gör då? Det är för att tillbe att kåpar armen. Och här var en gånger, vad säger han? Jonas, min chats. Han måtte käka den armen och smörla hans under. Väck vi om. Tog det för att tillbya mynten. Det är bara av mynten av det himmelska. Viktigt. Det kan inte kallas för religiositet eller avgodadyrkan. Det är i princip att säga man. Det är Jesus dit. Amen. Halleluja. Herre, vi tackar dig och prysar dig för den nödja och livande vägen som du har vuxit åkon här. Du tog klittsnåren och säger nu vore jag hända vägen. Nu är han klarare att gänga här. Jag tog med här och i det att gänga vägen. Samma vid här så länge som du lägger mig i det här Jesus. Och vi prysar dig och tackar dig för fräls och herre Jesus. Och att du kan lägga folk in och hända vägen här herre Jesus. Ända och i det som höjde den där bådskap herre. Som bia till tog in. Bia om synda fyrtjöving herre. Som omvändar sig från sina gamla liv i herre. Och gå tillbaka. Tukt offer som tar fullkomna offer till vägen in
inn fyrir fæðsins orsjón. Jesus.